Välkomna till kökets middag där jag idag ska bjuda på en linsbolognese. Jag lagar den här rätten ofta hemma och när jag gör den så är det massor med smak. En viktig grej också är att tillsätta fett. Fett är en smakbärare och när man jobbar vegetariskt då är det viktigt att liksom lägga till lite extra fett. Och jag kommer använda mig av olivolja idag. Och sen kommer vi ha klassiska grejer som spaghetti, parmesan och basilika. Vi börjar med att hacka löken. Jag har 6 stycken vitlöksklyftor i det här receptet och det kan verka mycket, men det ger så god smak och det blir inte för mycket. För jag kommer steka ut vitlöken alltså ganska liksom länge så att den får en sötare och mer subtil smak. Och sen hackar den också. Då blir den liksom inte lika stickig som om du skulle pressa den till exempel. Men tycker du inte om så mycket vitlök, men dra ner på några klyftor. Tricket i den här rätten det är ju faktiskt att steka löken alltså ganska länge. Den ska inte bli karamelliserad så det ska inte vara för hög värme, men den ska bli mjuk och glansig och lite lätt gyllene i kanterna. Då blir den underbar. Sen, jag gör ju en linsbolognese så vi ska självklart ha linser. Jag har valt beluga linser. De heter så för att de ser ut som beluga kaviar, som svart kaviar. Det här är en underbart god lins. Den är väldigt fast i konsistensen, vilket jag gillar. Så den kokar liksom inte sönder i bolognäsen. Och så har den lite nötig, härlig smak. Så den ska jag tillsätta till löken. Låter det steka med lite chili. Och sen ska vi gå på med, ja, men ni vet, det klassiska. Tomatpuré, vi har hela tomater på burk. Jag har lite grädde för att runda av det. Och sen ska det få koka och det kommer bli väldigt gott. Ska det här få fräsa lite och jag ska gå på med vatten, buljongtärning, ljus soja och grädde. Och sen ska det här få koka ihop i men typ 20-25 minuter. Jag kommer köra halva tiden med lock och halva tiden utan lock så att den får den konsistensen jag vill ha. Och där får man ju välja själv lite hur rinnig eller fast man vill ha den. Jag använder hela tomater på burk för jag tycker att de har en lite sötare smak än krossade tomater. Alltid smaka. Alltså det är otroligt hur någonting har kokat i 25 minuter och har så här mycket smak. Mm, vad god den är. Jag gillar mina linser lite al dente, men det är ju en smaksak. Så vill du att de ska vara lite mjukare så får man koka lite till. Pastan är alldeles strax klar. Linsbolognäsen är klar och jag ska servera. Min snabba och gudomligt goda linsbolognese, den är redo att serveras. Receptet finns på köket.se. Ha det så bra hörni och laga det här. Hej då!